Nu har ju ni kommit igång med kastningen, tänker jag, och börjat få lite hype på det här, hur ni ska, med alla grunderna som jag gick igenom. Så i den här episoden tänkte jag förklara lite mer tips och tricks, vad ni kan liksom tänka på om det är något som krånglar i kastningen. Är det dubbeldraget, eller är det att flugan hakar i fluglinan, eller du har inte tillräckligt svung på grejerna. Det tänkte jag försöka ge lite tips utifrån egna erfarenheter när det krånglar för mig. För så är det. Det är ett evigt lärande med flugkastning. Så till att börja med så har vi dubbeldraget. Så du har lärt dig grunderna med hur du håller flugspöet och håller det nära och sådär. Och vart du ska jobba någonstans i början. Och du börjar få ut lite längd och vill börja kasta längre. Då vill du få till dubbeldraget. Och här ska jag hålla mig väldigt enkel och kort. Men det dubbeldraget gör egentligen är att det ger mer skjuts på linan och du kan kasta längre. Och när jag gör mitt bakkast så drar jag fram linan så här. Och när jag gör, nu ska vi se, gör mitt framkast så drar jag bak med linan så här. Och följer med linhanden. Så, stanna till. Det var lite tjorv på linan. Hänger med. Så jag får mer skjuts på grejerna. Nu ska jag speeda upp det hela lilla. Får lite mer fart på grejerna. Här drar jag fram. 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 Och börjar få lite distans på grejerna och börjar få ut lite lina. Och vill få ut ännu mer av mitt kast. Och få ännu mer fart på grejerna. Och ha kommit igång med dubbeldraget också. Då kan jag ofta se att man har lyckats få till ett av dragen. Då, så att man oftast har ett jättebra framkast så här. Eller när man drar framåt. Men sen hjälper man inte alls till när man ska dra bakåt. För hänger ni med? Så det jag brukar tipsa om är att du ber en kompis eller någon i familjen filma dig och se till att du maximerar både framkastet och bakkastet. Så att du inte gör ett litet knyck på framkastet och ett långt på bakkastet, utan du maximerar. Och det handlar ju om när du har fått ut mer lina att jobba med. Ska jag visa lite? Så här jobbar jag. Där jobbar jag. Här jobbar jag. Där jobbar jag. Här jobbar jag. Där jobbar jag. Enkelt, eller hur? Så det är någonting som kan göra att du maximerar din kastning. Att du får till dina dubbeldrag. För så gjorde jag i början. Jag fick till det jättebra på bakkastet. Men så hjälpte jag inte till alls på framkastet. Så det kan man verkligen jobba på när man börjar få ut en hel del lina. För jag menar, gör jag korta kast i en litet vattendrag. Ja, men då behöver jag ju inte jobba med så många stora rörelser, utan då jobbar jag här. Hänger ni med? Har man sen börjat få lite problem så att flugan liksom hakar i fluglinan eller i tafsen, att det tjorvar ihop sig, så kan det bland annat handla om att man får en tailing loop. Det vill säga att man inte har en rak spöföring. Det kan vara en av orsakerna, ska jag påminna er om. Och det vill säga att du inte har en rak spöföring. Det är att du vill att din spötopp, det ska gå i en rak linje så här. Så att en lina följer med. För börjar du få en oval form, hänger ni med, då kommer även fluglinan hänga med på det. Och haka fast sig med flugan i tafsen eller fluglinan. Så det man kan titta på då, om, bara för att undersöka om det är det som är problemet, är att jag brukar göra så här. Jag lägger några kast och så lägger jag bak linan, så tittar jag var jag landar någonstans. Är min fluglina väldigt oval, eller att den inte har landat rakt bakom mig i min kastriktning, ja, men då är det kanske det jag ska träna på. Att få en bättre, rakare spöföring. Att den liksom är bättre så. Jag hoppas att ni hänger med på det här i enkla drag. Det var dubbeldraget och lite om tailing loop, så kan vara en av orsakerna till det i alla fall.
Sen har vi sträcka in till tafsen när du ska lägga ut ett kast. Du har en vakande öring som står och bara matar och äter. Och du vill sträcka ut din tafs och leverera flugan. Men det inte riktigt funkar. Då kan det göra att du inte gör ett riktigt distinkt stopp. Att det kanske är det som krävs. Och då menar jag att du gör ett ganska tydligt, tidigt stopp i framkastet. Stannar och så följer du med fluglinan ner. Så att den riktigt får sträcka ut hela vägen. Fluglinan och tafsen får sträcka ut ordentligt. Så vi ska se om jag kan visa. Jag ska få ut lite lina bara. Så här kastar jag mot öringen. Stannar, följer med, sträcker ut. Stannar, följer med, sträcker ut. Så det kan vara en grej man kan träna på. Få lite mer distinkt stopp. Och det kan också ha att göra med om man har spinnfiskat mycket innan man börjar med flugfiske. Så har man en tendens som jag hade. Att jag tog i hyfsat bra i bakkastet. Men när jag skulle kasta ut, bestämde mig för nu ska jag lägga ut linan. Då tog jag i så in i helvete. Så att nu ska jag inte svära i tv. Men det är det man gör när man kastar med spinnspö. Och då kollapsar linan oftast. Utan tänk hellre att du ska lika mycket kraft i bakkastet som du har i framkastet. Så att jag tar i lika mycket bak som jag tar i fram. Så stoppar och lägger ut. Du kommer betydligt längre på det. Det var väl egentligen de små trixerna jag hade att bjuda på. För att några av grejerna som du kan få problem med i alla fall. Ja, men sen är det bara att träna på. Alltså, man blir aldrig fullärd inom flugkastning och det är det som är så roligt. Att det går alltid att träna och bli bättre och liksom analysera och se liksom små grejer man gör fel. Speciellt om du filmar dig själv eller får hjälp av någon kompis. Vad du kan jobba med vidare. Så att hoppas att mina tips hjälpte dig på vägen och att vi ses vid vattnet.